Så. Okej, Boden idag. I den här serien utmanar Emil och Nadja varandra att visa häftiga ställen i Norrbotten. Vad känner du för Boden? Jag har varit i Boden kanske 2 gånger. Oj då. Ja, nu ska vi på ett ställe och jag tror att en person som jag känner kommer vara där. Oj då. Ricky Martin, nej men det, så det känns kul. Tyvärr är jag ju lite febrig idag efter vaccinet. Ja. Så vi kanske ska göra en liten disclaimer att om det ser ut som att jag har knarkat så har jag inte det. Jag tycker det är ganska kul att ha feber faktiskt. Det händer som något. Så, då är vi framme. Välkommen. Tackar. Det känns öppet, jag hör bilar. Ja, det är inte så öppet så du får vara lite försiktig. Jaha. Det går ju exemplariskt det här. Alltså du är bra på att gå blind. Tack. Det luktar kontor. Oj! Välkommen. Det var verkligen ett kontor där. Yes. Och du är ändå en speldesigner. Är jag det? Jajamensan, grattis. Tack. Det tog inte länge. Välkommen till Boden Game Camp. Jajamän. Är du som en lanare, eller vad? Mer de som gör spelen som sen förhoppningsvis spelas på lan. Ja, du kan ju testa bara om du kör den där play-knappen där uppe. Så här har vi spelet. Och okay. Jag tänkte att vi skulle göra också att vi går in i spelet. Vad heter spelet? Oj, det får ni bedöma sen kanske i slutändan. Ooh. Då kan du trycka av på play-knappen igen. Aha. Och sedan så tänkte jag att då skulle vi kunna ta ett foto på er. Får ni välja vem det är som ska bli fienden. Du kan få vara den fina, Nadja. Den fina? Ja, jag vill vara fienden. Ja, då får du vara den. Så lite argare. Ser så att fått en hjärnblödning. Nej men gud. Jag kan ju inte överleva det här. Vi skulle kunna se om vi kan sätta på oss och bli odödlig. Jaha, fattar. Så nu är det liksom mer att vi hänger. Men vad sitter alla andra härliga människor här och gör? De sitter och gör ett spel liksom live ganska mycket. Men sen den andra tiden är ju det vi gör nu. Att vi tittar på hur man använder programmet. Mm. De här som vi sitter närmast nu, det är ju förstaårseleverna. De sitter just nu och gör det ni håller på med fast har suttit hela veckan med. Fast de är bättre. Fast det är inte lika bra. Nej, exakt. Det är inte riktigt lika upp till den här nivån. So this is Andrew. He's responsible for these parts of the game. They've just built a game. Okay. Was it successful? Was it? It was scary. You produce a hell of a lot of games. Yeah. It's getting people used to the process. Yeah. You know, and making them familiar with it. In preparation for them to be able to go from here straight into work. Hey. Hallå. Det är utsikten. Ja, men verkligen. Här skapar vi interaktiva ljudupplevelser. Vi gör allt ifrån interaktiva podcast, interaktiva ljudböcker och interaktiva ljudspel. Så du kan spela handsfree heads up, så när du kör bil, lagar mat, diskar, tränar, egentligen vad som helst. Sjukt grej. Hur länge har du hållit på med det här? Ja, 2 år som liksom bolag här i Boda. Mm. Men bolaget grundades egentligen 2012 i Seattle. Jaha, tyckte du om det här då? Det här tyckte jag var fett coolt. Kul att det finns här i Boden. Ja. Tror du många som kanske inte vet det? Nej, jag visste inte om det här. Då drar vi till nästa grej. Ja. Ska jag ta på mig den här nu? Ja, jaha, var tror du vi är på väg nu då? Ja, jag tror att vi ska åka till något häftigt ställe nu. Som vadå? Ja, något coolt spa eller något coolt hotell. Jag vet åt vilket håll vi kör till. Jag vet att det finns läckra saker här som jag inte har besökt alla av dem. Så att jag är riktigt taggad. Okej. Okay. Vad känner du? Var tror du vi är? I skogen, Nagerst. Ja. Frisk och härlig luft. Ja. Känner att jag är i Norrbotten. Bättre än så här blir det. Nej. Det hade kunnat vara lite bättre. Jag hade kunnat inte haft ögonbindel och inte haft feber. Det hade varit snäppet bättre. Du får ta av dig. Oh shit! Oh jädrar! Vad är det du ser? Det här är ju något slags vattenhotell. Fasen vad coolt! Thank you. You're welcome. Wow, wow, wow. Hej! Hej, välkommen till Tack, det är du som klarar. Det är jag som klarar. Ja. Vi ska bo i en svit och en vattenstuga. Så det här är då vår reception och lounge. Och sen så har vi restaurangen här där ni kommer ha middag ikväll. Och det är en 5-rätters som ni kommer få uppleva. Oj, oj, oj. Sen har ni era spa-paket här och så kommer ni få använda spa. Hur djupt är det här? Det är 4 meter djupt. Och det här är älvvatten? Det är älvvatten. Skillnaden på vintern då är att det är isen nu fryst där ute. Men här så håller vi öppet hela vintern. Så det är som en öppen isvak. Och då är bubblorna för att hålla det från att frysa. Vad fin stuga. Jättefin. Oh, wow. Och då kan man bada härifrån. Jajamän. Så jävla. Simma till huvudbyggnaden om man vill hoppa in i bastun där borta. Oh. Fattar kul att bada här på sommaren när det är varmt. Eller är det folk som badar här nu också såklart? Ja, det är det. Gangsters. Oj, oj, oj. Vad fint med färgerna. Shit.
Wow. Kan man gå upp här? Eller får man gå upp här? Alltså, vad mysigt. Max för den här. Var är du nu? Det var det fräckaste. Fast jag gillar den i vattnet också. Kan man bada på kvällen. Om man är sinnessjuk. När du står så där så är det som att du tar en bild till din album. Tycker du? Det ser coolt ut. Här är alltså Lindgrens stora syster. Som är 128 år idag. När har du mest folk här på vintern, sommaren, hösten? Ja, på vintern skulle jag säga. Det är mycket internationella gäster som är kommande. Ja, så det är särskilt december, det är väldigt uppbokat. Vilken spa i röst du har. Ja, jag har blivit så lugn i mitt liv av någons röst. Jag ska läsa in en sån här meditationsapp eller vad. Jag blir helt lugn att höra på det. Men du är på rätt ställe känner jag. Ja, vi försöker få mycket där, att få komma hit och verkligen slappna av och få den här spa-upplevelsen. Ja. Hoppas de har, jag är sugen på att kolla sig här då. Det är inte man betalar här. Du måste ju betala. Nej. Tjena Peter. Hej, vi vill lära oss mer om ert fina hotell. Ja, vad kul. Inspirationen bakom själva huvudbyggnaden på Artikpaten kommer från flottningsepoken. Innan vi hade bra lastbilar och bra vägar. Som en del tror är ett fågelbo, andra säger att det är något från Game of Thrones. Det är alltså inspirerat av timmerflottningar. Då har vi en torskring, hasselbackspotatis, bakade betor, julbetor, polkabetor och öringsrom. Men Nadja, vad känner du efter den här veckan? Jag tycker det har varit fantastiskt. Jajamän. Att alla ställen och hänga med dig. Ja, men kul att hänga med dig och lära känna dig. Ja. Vi har gjort mycket. Från drönare och maskätning i Luleå. Vad tyckte du om maskarna? Ja, de var gulliga men jag vill inte äta dem. Gulliga? Ja, de var lite gulliga och goda. Handkräm och utsikter i Jokkmokk. Luktar dina händer av hjortron? Lite kanske. Och mina också. Ja. Det är kanske för att jag köpte en sån kräm. Iglos och gin. I Kalix. Ja. Det var väl lite kul. Verkligen. Sen har vi ju isbanor och härliga restauranger och söta får i Pite. Och sen har vi spelindustri och vackra hotell i Boden. Och du fick ju spelutveckla i Boden också. Ja. Kanske är din nya karriär. Summa summarum, det finns många härliga eldsjälar här i Norrbotten som verkligen brinner för det de gör. Och varje gång man tittar runt ett hörn så är det en ny eldsjäl med en ny idé som de förverkligar. Och det får ju en att bara känna, fasen vad jag älskar Norrbotten. Det är ett fint ställe. Kul att resa med dig, Nadja. Detsamma, hörru. Vi hörs. Hej. Hej.